Här ser vi en graf på SAS preferensaktie. För jag vet att, att du vill slå ett slag för just preffaktien. Ja, just det. Ja, men den rör sig lite mer. Man slipper få ont i magen hela tiden som man får med SAS stamaktie. Då. Så den här ger ju, det är som ett räntebärande instrument egentligen. Att de ger 12,50 i utdelning varje kvartal. Då. Mm. 50 spänn per helår. Då. Kursen står i drygt 550, så man får 9% i utdelning. Då. Så det är ju ganska bra. Mycket bättre än bankkontot kan man säga. Men generellt sett då, är det en bra idé att satsa på just preffar? Ja, det är, liksom, det är ju inget för änkor och faderslösa kanske, men riskerna finns ju där trots allt liksom, med SAS. Men man ska ju samtidigt inte överdriva dem heller. Liksom. SAS har ju 3 stater då, i bakgrunden då, som förmodligen inte kommer liksom låta SAS gå omkull. Då. Så sannolikheten är hög att de här utdelningsströmmarna kommer från SAS preferensaktier. Då. Så samtidigt får man ju titta på också, de har ju en återköpsklausul där 2018. Då kan de köpa tillbaka den där. Mm. Så det får man också tänka på. Då. Men inget för den riskrädde? Nej, men samtidigt den är ju mindre risk än SAS stamaktier. Då. De rör sig betydligt mindre, så det får man ju tänka på. Då. Mm. Något slags mellanting.